Solna centrum norra. Det är jättebra.
Jag vill säga att jag ska ha ett hjärta på dig om jag inte gillar dig. Vet du hur många jag retar på? 50. 4. Direkt när jag slutar gilla personen jag tar. Jag var så petig. Vadå 50? Jag fattar det inte. Jag fattar. Södra långkvarta. Okej, jag har varit i Norrtälje. I Södertälje. Jag har inte varit i Östertälje, men jag vet att det finns. Nu ska jag besöka Västertälje. Just det fanns Hammarby norra, Hammarby västra, Hammarby södra. Nej, Hammarby norra, östra, de södra. Jag har inte någon, jag har ingen mobil här i väskan. Det blir skedet från väskan. Solna station. Det där är bara lite skit. Solna station. Var det inte helt då, det där? Vägen.
Thank you.
Danderyds sjukhus.